going to preach today. Jag ska inte predika idag. No, we're having an unaware guest preacher today. Vi har en okänd Eller unaware. Like he unaware. does not know he's our Okay. guest preacher. Okay. Det är en predikare, en gästpredikare som inte vet om att han är gästpredikare. It turned out early this morning that our pastor can make it today to church. Det var i morse som vår pastor Kelly inte meddelade att hon inte kunde vara i kyrkan idag. So I had to come up with something. Jag var tvungen att hitta på någonting. And while I was going through the notes I have on the computer, Och när jag gick igenom mina notater there was this Easter message notes that I had from a preacher or pastor called Raymond Woodward from Canada. så var det ett påskbudskap som en predikare som heter Raymond Woodward har predikat tidigare. So Pastor Woodward is going to be our guest preacher today. Så att det är pastor Raymond Woodward som kommer predika idag. It's not going to sound like him. Det kommer inte att låta som honom. I don't look like him. Jag ser inte ut som honom. But it's a message that he shared that God anointed him to preach. Men det är någonting som Gud talar om för honom att predika. And it really talked to me, and I pray that it blesses us and helps us today. Det är någonting som berörde mig och jag ber också att det ska beröra er idag. So in the bottom line, it's God's word. Det som grund och botten är ju att det är Guds ord. And God uses each and every one of us Och Gud han använder alla oss to be his voice. till vara hans röst. We're going to turn in the last book in the Bible, the book of Revelation, Så gå till sista boken i Bibeln, Uppenbarelseboken, chapter 5. kapitel 5 We're going to start with verse 1 to 4. och vers 1 till 4. Står det här. Start 1 to 4. Yes. Yes. Vi kan läsa in i taget. Mm. Then I saw in the right hand of him who sat on the throne the scroll with writing on both sides and sealed with 7 seals. Och jag såg i högra handen på honom som satt på tronen en bokrulle med skrift på både insidan och utsidan, förseglad med 7 sigill. And I saw a mighty angel proclaiming in a loud voice, "Who is worthy to break the seals and open the scroll?" Och jag såg en väldig ängel som ropade med stark röst, vem är värdig att öppna bokrullen och bryta dess sigill? But no one in heaven or on earth or under the earth could open the scroll or even look inside it. Men ingen i himlen eller på jorden eller under jorden kunde öppna bokrullen eller se in i den. I wept and wept because no one was found who was worthy to open the scroll or look inside. Och jag grät bittert över att inte fanns någon som var värdig att öppna bokrullen eller se in i den. John is writing what he saw in those visions. Så Johannes han skriver det han såg i den här uppenbarelsen. And here he sees this scroll. Och så ser han den här bokrullen. And he's watching the end time unfold before his eyes in Och those han visions. ser hur liksom jordens ände liksom kommer, man ser vad som kommer hända i slutet på den här världen. There's some place in the book of Revelation where I saw 36 times in only 34 verses. Och i Uppenbarelseboken så såg man, han nämner det att han såg 36 gånger. In 34 verses. Han skriver det. Jag såg, skrev han 36 gånger i 34 verser. So he saw a lots of things. Så han såg många olika saker. And at this point Och på den här, just på den här stunden, of the verses that we read here, i den här verserna som vi precis läste, he's overcome by anxiety så bara liksom flödade ångest över honom. and some sort of desperation Och någon slags desperation. because he has no idea how things are going to end. För han vet inte hur allting ska sluta. From his limited earthly perspective, I hans liksom begränsade världsliga sätt att se på saker, it seems that the destiny of humanity is hanging in a balance. så kände han att mänsklighetens liksom öde bara hängde och liksom var osäker liksom vad som ska hända i framtiden. Because there's no one worthy to open those seals he's talking För det var about. ingen som var värdig att öppna de här bokrullarna. The seals of the scroll of judgment. Den här bokrullen som handlar om fördömelse. There's no one in heaven, he says, Det finns ingen i himlen which is God's dominion. som är liksom de som tillhör Guds domän. No one in earth, Ingen på jorden that's man's dominion.
som har liksom människors domän. or under the earth, Eller under jorden. which is the devil's dominion. Som är djävulens domän. Nobody in those three was found able to complete the task that was in front of him. Ingen på de här olika ställena kunde vara värdig att öppna den här bokrullen. John was familiar with persecution. Johannes, han var känd, liksom, han visste vad det var att vara förföljd. He knew what religious battles were about. Han visste vad det var att kampas med, liksom, med tro och med religiösa saker. And to be persecuted by the leaders, the Romans, or even the devil himself. Att bli förföljd av romarna och andra troende och djävulen själv. And here he's reduced to tears Och nu så kommer han ner till tårar. because the outcome of humanity, the outcome of ages is unknown, is För han uncertain. vet inte vad som kommer hända med mänskligheten. In verse 4 he says, I wept and wept. I vers 4 så står jag grät bittert. He wept a lot. Han grät mycket. But the thing is this, Men saken är that the things of God, att saker som kommer från Gud, they're often far different de är oftast väldigt annorlunda from the way that they appear to us, än det som vi ser. because we only have an earthly perspective. För vi har bara en världslig perspektiv. And as we keep reading, Och när vi fortsätter och läser there's one of the elders there in John's vision. så ser man en elder. Yeah. Ja, man ser en äldre, en vis man i de här verserna. And he tells him, don't cry, John, don't weep. Så säger han, Johannes, gråt inte. Look, here's the lion. Titta, här är lejonet. And John looks and John says, I only see a lamb. What are you talking about? Och Johannes säger, men jag ser inte lejonet, jag ser bara ett lamm. Verse 5, sorry. Vers 5. One of the elders said to me, do not weep. See, the lion of the tribe of Judah, the root of David, has triumphed. He is able to open the scroll. Men en av de äldste sa till honom, gråt inte. Se, lejonet av Judas stam. Davids rotskott har segrat. Han har öppnat bokrullen och dess 7 sigill. Then verse 6, then I saw a lamb looking as if it had been slain, standing at the center of the throne, encircled by the 4 living creatures and the elders. Och jag såg i mitten mellan tronen och de 4 varelserna och det äldste stod ett lamm som såg ut att ha blivit slaktat. Det hade 7 horn och 7 ögon som är Guds 7 andar utsända över hela jorden. John saw a lamb where the others saw a lion. Johannes, han såg ett lamm när andra såg ett lejon. There was nothing wrong with what was in front of John. Det var inget fel med det som Johannes såg. It was nothing wrong with John's eyesight. Det var ingenting fel med Johannes ögon. But what was wrong was his perspective. Men det som var fel, det var hans perspektiv. What he saw was correct, Det han såg, det var korrekt. but he couldn't understand it the right way yet. Men han kunde inte förstå på det rätta sättet ännu. The one was weeping. Han grät. He had his eyes on the problem, Han tittade på problemen. while the other one, the elder who was worshiping, Men de andra, de prisade Gud. he had his eyes on the solution. Och tittade på lösningen. And it makes us think maybe that there's times in our life where we feel hopeless. Och det kan vara stunder i livet som vi kan känna oss hopplösa. We feel overwhelmed. Vi känner oss överväldigade. We feel trapped or helpless. Vi känner oss fångade och hjälplösa. And that's simply because we haven't seen the end of the story yet. För vi har inte sett slutet på historien än. It's easy for us when we read scriptures Det är lätt för oss när vi läser bibelverserna. and we see what people did, Och vi kan titta på vad andra människor gjorde. whether it's in the Old Testament or the New Testament. Och det är Gamla testamentet eller Nya testamentet. It's easy for us to say, man, this is dumb. Why did you do that? Och vi kan säga, nej men vad dumt, varför gjorde du så där för? Or be angry at the disciples for their lack of patience or their lack of discipline. Och vi kan bli arga på lärjungarna för att de inte hade disciplin nog eller inte hade tålamod. Or be angry for the lack of vision. Eller att de blir arga på dem för att de inte hade vision nog. And be upset at them because it was like, come on, what are you should stay at the tomb. He's going to rise. Och vara upprörda och säga, men hallå, ni borde stanna vid graven, han kommer bli uppstånden. It's easy for us because we have the whole story.
story. Det är väldigt lätt för oss att säga det, för vi har hela historien. We have the whole book. Vi har hela boken. We know what happens in the end. Vi vet vad som händer i slutet på boken. But then they did not know. De visste inte om det. They did not know he was to rise. De visste inte att han skulle stå upp Jesus på had talked fredagen. about it, Jesus, han hade pratat om det. but they couldn't grasp it. They couldn't understand it De kommer yet. inte förstå det. They didn't have anything to look to on Sunday morning. De hade ingenting att titta på söndag morgonen. We have to remember that we didn't go through what they went through. Vi måste förstå att vi gick inte igenom det som de gick igenom. Jesus was arrested. Jesus, han blev arresterad. He's crucified. Han blev korsfäst. And it takes a few days with all that drama and everything that's happening. Och det tar några dagar och allt det här dramat runt omkring. We were not there on Friday when Jesus was crucified and died. Vi var inte där den fredagen när Jesus blev korsfäst. The disciples, they didn't have a nice drama or a nice service or a cool concert to attend on Easter Sunday. Och lärjungarna, de gick inte på någon häftig möte och hade någon drama att titta på och så vidare, någon konsert eller så på påsken. They had never been an Easter Sunday Det before. hade inte varit en påsk... var det söndag? Sunday. Ja, någon slags gudstjänst på påsksöndagen. They only had a Friday. De hade bara en fredag. And it was far from what we call it today, Good Friday. Och det var inte riktigt det som kanske man kanske kallar den på engelska en god fredag. It was a long, painful, filled with drama Friday. Det var en lång och fylld av smärta, en väldigt lång dag. They had been with Jesus on the Last Supper De hade varit med Jesus på den sista middagen. when he spoke those mysterious words that one of them is going to betray him. Och han sa de här mysteriska orden om att en av de som sitter runt det här bordet kommer att förråda mig. Think about what must go through your mind and your stomach when you hear that. Tänk vad som försiggår i dina tankar och din magkänsla på när du hör allt detta. And then find the courage to go to Jesus and ask, is it me? Och sen att man har det mod att gå fram till Jesus och säga, är det jag? And afraid, the fear to hear the positive answer maybe. Och sen har den här fruktan och veta att kommer han säga ja eller nej. They had been with him in the garden as he was praying in agony before he got arrested. De hade varit tillsammans med honom i trädgården och han hade bett och han hade verkligen våndats. And it was so tiring that they fell asleep. Och det var så tröttsamt så de somnade. They were there where Judas came to betray him and arrest him. De var där när Judas kom och förrådde honom och Jesus blev arresterad. They tried to defend him, but they really couldn't do much. De försökte att hjälpa Jesus, men det gick inte. They followed Jesus from a distance, De följde efter Jesus på distans. looking in the shadows, Titta där i skuggorna. between the walls and the open gates, Mellan väggarna och de här öppna portarna. to see what was happening with Jesus. För att se vad som hände med Jesus. As Jesus was on trial 6 times that night, Och Jesus, han var på rättegång 6 gånger den natten. they heard with everyone all the fabricated evidence and all the lies they were telling about De hörde alla Jesus. de här lögnerna som sa som Jesus. And their heart was broken when they saw those people finding him guilty. Och de mådde verkligen dåligt och de verkligen grät över att höra att de hade bestämt att Jesus, han var skyldig. They saw Jesus being tortured De såg hur Jesus blev torterad. to a point where he couldn't even stand up and carry his own body weight. Till slut när Jesus knappt kunde ens stå upp. His body was shattered and scarred. Hans kropp var slagen och hade mycket sår och ärr. They had seen this crown of thorns put on his head, De såg hur Jesus fick en törnekrona på sitt huvud. and the blood dropping on his face. Och blodet bara rann ner på hans ansikte. They saw him try to carry his cross up to Calvary. Och de såg hur Jesus försökte ta det här korset med sig upp till Golgata. They had hoped that somewhere Jesus would do something to end it all up, Och de hade hoppats att Jesus kunde göra någonting för att ta slut på allt to detta. end this nightmare. Ta slut på den här mardrömmen. And when Jesus is there När, in front of Pilate, och när Jesus är där framför Pilatus, probably the disciples were hoping some of the people that Jesus healed, they're going to say something.
Och då tänker jag, men någon som Jesus helade måste väl säga någonting. One of the hundreds of thousands that Jesus fed is going to say something. Några av de här 100 000 människorna som Jesus gav mat till, de måste väl säga någonting. Someone is going to stand up surely. Någon kommer att stå upp och säga någonting. But nobody did. Nej, ingen gjorde det. They were pushed by religious leaders De var nedtryckta av religiösa ledare. to crucify the Savior Att säga vi ska korsfästa den här frälsaren. and to release a murderer. Och se till att en mördare får bli fri istället. And they look at all those things happening. Och de ser på allt det här som händer framför dem. They see him being crucified on the cross. De ser att han blir korsfäst. Hear him say those last words, it is finished. Och han säger det är färdigt. And maybe all they heard is, I am finished. Och kanske det enda de hörde var att jag är färdig. They were there when they saw that Roman soldier pierce Jesus' side. Och de såg hur den här spjutet togs upp i hans sida. That final struck to the final verdict, he's dead. Ja, att den sista slaget, det sista hugget och verkligen att Jesus han är död. They were there and then they took down his body that you could barely recognize Och who he där man was. tog ner kroppen, man kunde knappt känna igen vem han var. With the torture and the blood. Han torterade och blod överallt. As they wrap his body to be buried. Och de liksom tog massa lakan och de liksom lindade honom i de här lakanen. And they're crying. Och de gråter. They're mourning. De sörjer. They're grieving as they carry Jesus to that tomb that they borrowed. Och de sörjer när de tar Jesus till den här graven som de lånar. They were there and they rolled that stone in front of the tomb. De var där när den här stenen rullas framför graven. And they were probably together to take that very long walk back home. De är där tillsammans och de tar den här långa promenaden hem. To a life that no longer exists. Och det är ett liv som inte längre existerar. Have you ever felt that way? Har du någonsin känt så? Have we ever go through stuff that we feel that hopeless? Har vi någonsin gått igenom saker som känns så hopplöst? That overwhelmed? Den här överväldigande känslan. That helpless? Att man känner sig så hjälplös. And we go through stuff in life where we feel the same way. Och vi går igenom saker i livet som gör att vi känner på samma sätt. Where it feels like everything is just falling apart. Vi känner som att allt bara ramlar isär. Nothing makes sense anymore. Ingenting liksom har någon mening längre. There's no more hope, there's no more help, Det there's finns no ingen more light. hopp, det finns inget hjälp, det finns inget ljus, ingenting. And we do that because we haven't seen the end of the story. För vi gör det för att vi har inte sett slutet på historien. The Bible calls heaven's script of the ages the mystery of God. Oj, det var The Bible talks about the mystery of God. Ja, men Bibeln pratar alltså om Guds mysterium. Everything that God has done. Allt som Gud har gjort. Everything that God has written that has to happen. Allt det som Gud har skrivit som kommer att hända. Like a script for a movie. Ungefär som ett manuskript för en film. It's God's mystery. Det är Guds mysterium. Because none of us can understand it. För ingen av oss kan förstå det. Not even the devil can understand it. Inte ens djävulen kan förstå det. He doesn't have any power to change it. Han har inte ens makten att förändra det. But Men he wants to try to convince us han vill försöka få oss att tro that God has left us in the same darkness than God has left him. som att vi är liksom lämnade i det mörkret som djävulen är lämnad i. Because he can't understand it, För han kan inte förstå det. he's trying to make us believe that we can't understand it either. Och eftersom inte han förstår det så vill djävulen att vi inte heller ska förstå That det. God can't be trusted. Att man kan inte lita på Gud. That God is not going to take care of us. Att Gud kommer inte ta hand om oss. That this hopeless situation is going to last forever. Och den här hopplösheten, det kommer vara för evigt. That we're never going to get help. Och vi kommer aldrig få hjälp. But he's a liar. Men han är en lögnare. And God has given us a key. Och Gud, han har gett oss en nyckel That's called worship. som heter att lovprisa. That's what we did today. Och det är det vi gjorde idag. And what worship does Och vad lovprisning is gör, that it changes our perspective on heavenly things. det förändrar vårt perspektiv på himmelska saker. Satan cannot even start to understand it. Och Satan, han kan inte ens
börja förstå de här sakerna. Because he lost that key when he rebelled against God. För han förlorade den här nyckeln när han gick emot Gud. He lost all access to God's purpose. Han förlorar all liksom, att ta del av liksom, Gud och hans härlighet. The very second he rebelled against God. Den sekunden han gick emot Gud. And now he's trying the best he can Och nu försöker han sitt allra bästa to deceive us i att lura oss. and make us think that it's going to be the same for us. Och få oss till att tro att det kommer bli samma sak för oss. 1 Corinthians 2, 7 and 10 says this. Första Korinthierbrevet 2, 7-10. We declare God's wisdom a mystery that has been hidden and a God destined for our glory before time began. Nej, vi förkunnar Guds hemliga och fördolda vishet som Gud från evighet har bestämt ska bli till härlighet för oss. None of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. Den visheten har ingen av den här världens härskare känt. Hade de känt den skulle de inte ha korsfäst härlighetens Herre. However, as it is written, what no eyes has seen, what no ears has heard, and what no man's mind has conceived, the things God has prepared for those who love him. Men som skriften säger, vad ögat inte sett och örat inte hört och människans hjärta inte anat, det har Gud berett åt dem som älskar honom. These are the things God has revealed to us by his Spirit. Gud har uppenbarat det för oss genom sin ande. Worship is the key Att lovprisa, det är nyckeln. that lifts us up into God's perspective. Lyfter oss upp till Guds perspektiv. The higher we rise in worship, Ju mer vi kommer högt upp i lovprisning, the smaller the devil gets, ju mindre blir Satan. the smaller his kingdom looks, Ju mindre blir hans rikedom. the smaller our problem looks. Och mindre blir våra problem. When we see things from a heavenly perspective, Och när vi ser saker med ett himmelskt perspektiv, when we see the one who's worthy to open that scroll, och när vi ser på han som är värdig att öppna den här bokrullen, the one who controls the ages, han som kontrollerar all evighet, and we see that he's not just a lamb that was slain, och det är inte bara lamm som blev slaktat, but he's a strong lion. men han är en stark lejon. Once John understood that, Och när Johannes förstod detta, he could stop weeping så kunde han sluta gråta. because he could see with that new heavenly perspective För han kunde bara se med ett nytt himmelskt perspektiv. that Jesus was not a lamb that was slain. Det var inte bara att Jesus var ett lamm som blev slaktat. He was not just a lamb that was slain at Calvary, Det var inte bara ett lamm som blev slaktat på Golgata. but that it was the lamb that was slain from the foundation of the world. Men det var lammet som blev slaktat på grund av världens... From the foundation of the world. Ja. Vad säger man? Från världens början. His temporary defeat on the cross Den här tillfälliga förlusten på korset it had always been a part of God's plan hade alltid varit en del av Guds plan for the ultimate victory. för den ultimata stegen. And Satan took the bait. Och djävulen, han blev lockad till att göra detta. Now we're Friday evening, Saturday morning, Jesus is dead. Och nu är vi ungefär lördag kväll, söndag morgon. Jesus är död. And I can imagine that Satan is having party in heaven. In hell with all his demons. Och vi kan tänka mig att Satan han är en fest i helvetet med sina demoner. And they're having the biggest party ever. Och de har den största festen du kan tänka dig. All the crazy festivals that they do here in the world, that's nothing compared to Och that. alla festerna som man kan se i världen är ingenting jämfört med vad de hade. And they're partying like crazy. Och de festar. He's hårt. dead. Han är död. I can imagine they dance and they maybe have a hell DJ that's playing music. Och de kanske springer omkring och liksom har de festar hårt och de skriker och gapar och är glada över att han And är they're död. congratulating each Och other. de säger grattis till varandra. Yeah, we killed him. Ja, vi dödade honom. We won. Vi vann. Like it was like the biggest football game or I don't know. Det kanske var den största fotbollsmatchen, kanske var OS-final i fotboll. And for 3 days they're partying Och i 3 dagar så festar de like crazy. som galningar. They're having party. De har en stor fest. And then all of a sudden, Och helt plötsligt it knocks on hell's door. så är det någon som knackar på helvetets portar.
So you can imagine maybe one of the demons says, "Oh, hold on, stop the music. Someone's knocking at the door." Kanske någon demonen som säger, vänta, tyst, det är någon som knackar. I said, "What? Vadå? Who can that be?" Vem är det som knackar på vår dörr? There I go, check it out. Gå och kolla. So they sent the most courageous demon to go look at the door. Så de kanske skickade en av dem som var en av demonerna som var modigast. Then I don't know if they have like cameras Jag vet inte om de har kameror. or if they have like these very old doors where you have a small, like a small, what's it called in English? Hatch or... Like a small hatch, and you open and then you see just the eyes of the person standing in front of the Eller så har door. de kanske en gammal dörr med en liten lucka som man öppnar, så man ser bara lite grann del av ansikte på den And som maybe står the demon utanför. open, looks at it, is like, "No, it's not possible." De kanske öppnar den luckan, tittar ut och så stänger de fort och säger, nej, det är inte möjligt. So he shakes it off Och han liksom skakar av sig lite grann. and then take a look again. Och så tittar han igen. No way. Nej, det är inte möjligt. Boss, Chefen, you know who's at the door? vet du vem som står utanför dörren? No, who's that? Nej, vem är det? The one we just killed. Den där som vi precis har dödat. And we can imagine them maybe start panicking in hell. Och du kan tänka hur alla de här demonerna får panik i It helvetet. went from party to panic. De gick från att ha fest till att få panik. But they have to let the Jesus in. Men de måste ju liksom låta Jesus komma in. Grab the key Att ta nyckeln from death, från döden, hell, helvetet, and then leave them there and then lock it. och lämna dem där och låsa. And leave the whole hell's kingdom puzzled. Och lämna hela helvetet bara inte förstå vad som har hänt. I can imagine the devil asking questions. Jag kan tänka mig att djävulen har massa frågor. What are you doing here? Vad gör du här? What's going on? Vad är det som händer? You said that since the fall of man, Du sa att från att människor syndade, death, hell and the grave, that's my kingdom. att liksom döden, what more? Hell and the Döden, grave. helvetet och graven, det är det jag bestämmer. Jag har makt och seger över dessa områden. Who gave you the authority to come down here? Vem gav dig auktoritet att komma ner hit? And then who's standing there replies, Och vem är det som står där och svarar? you don't get it. Du förstår inte det. Let me explain to you. Jag ska förklara för dig. You gave me the authority to come. Du gav mig auktoriteten att komma. The moment you let me be crucified on that cross. Den dag, nu när du liksom kastar upp mig på det där korset. And then you can try to imagine what's going on, if he has one, what's going on through the devil's mind. Du kan tänka dig liksom vad som försiggår i hans tankar, i djävulens tankar. Oh, hold a second. Vänta lite grann. What do you mean? Vad menar du? I didn't kill you, God. Jag dödade inte dig, Gud. It's Jesus we crucified on the Vi cross. dödade Jesus. It's your prophet we crucified on the Vi cross. dödade profeten. He didn't get it that they were one and the same. Han förstod inte att de var en och samma person. He thought it was getting a man, a prophet, killed. Han trodde att han hade dödat en profet, en man. But he was getting God made flesh killed. Men han dödade den här gestalten som Gud hade bott i. And he changed the whole thing, the whole story. Och hela historien förändrade sig. All that Satan did that day Allt det som Satan gjorde den dagen. is that he killed the lamb, Han dödade lammet, but then he unveiled the lion. men han han blottade lejonet istället. And here comes Jesus out with the keys of hell, death and the grave. Så kommer Jesus ut och han har nyckeln till döden, helvetet och graven. Revelation 1:17 and 18, John keeps in his I will read what John is saying, sorry. When I saw him, I fell at his feet as though dead. Then he placed his right hand on me and said, "Do not be afraid. I am the first and the last." I Uppenbarelseboken 1, 17 och 18. När jag såg honom följa ner som död för hans fötter, men han lade sin högra hand på mig och sade, var inte rädd, jag är den förste och den siste. I am the living one. I was dead, and now look, I am alive forever and ever.
and I hold the keys of death and Hades. och den levande. Jag var död och se, jag lever i evigheters evighet och jag har nycklarna till döden och helvetet. If the devil Om djävulen, does not even have left the keys of his own home, han har inte ens nycklarna till sitt eget hem. how do you think he can lock you up in it? Hur kan han då låsa dig in i helvetet? He cannot even lock his own house or lock his own han kan house. inte ens låsa sitt eget hus. He doesn't have the keys anymore. Han har inte nyckeln längre. Don't let him fool you Låt inte han lura dig. that he can get you trapped, Att han kan fånga in dig. that you're going to feel overwhelmed for the rest of your Att du life, ska vara överväldigad för resten av ditt liv. that it's going to feel hopeless and helpless. Att du ska känna dig hopplös och hjälplös. He's just lying to you. Han bara ljuger. He's trying to deceive you. Han försöker att lura dig. Jesus has power over everything now. Jesus, han har makt över allting just The nu. physical death, the spiritual death. Den fysiska döden och den andliga döden. There's nothing that is impossible for him. Det finns ingenting som är omöjligt för honom. Because he went through death into the grave Han gick genom döden ner i graven and came out with keys to both. och han kom upp med nyckeln till båda. And that's what we celebrate today. Och det är det vi firar idag. He's just not dead. Han är inte död. He's just not buried. Han är inte bara begraven. But he's resurrected Men han är uppstånden. with the keys of death and hell. Med nyckeln till döden och helvetet. And there's nothing that can keep you locked today. Och det finns ingenting som kan låsa dig fast i helvetet. Because he has all power För han har all makt. and the devil has none left. Och djävulen, han har ingen makt kvar. Let's stand together for Och då us that are here today. stå upp tillsammans. If you're online, you can stand wherever you are. Och ni som är på Zoom och Facebook, ni kan stå upp där ni är. If the devil, Om djävulen, he's powerless in the realm of your death, om han inte har makt över döden i ditt liv. whether it's your physical death or your spiritual death or your emotional death or your psychological death, Om det är död på olika sätt, om det är fysiskt, andligt, emotionellt och så vidare. then he is powerless in the realm of your life, Så har han ingen makt i ditt liv your överhuvudtaget. spiritual life, I ditt andliga liv. your physical I life, ditt fysiska liv. your emotional life, Emotionella liv. your relationships I life, dina relationer och i ditt liv. in your mind's life. I dina sinnen. He's just trying to deceive you. Han försöker bara lura dig. He's just trying to lie to you. Han försöker bara att ljuga för dig. So today, as we're closing this, Idag när vi avslutar det här mötet, we're gonna stop crying. vi ska sluta att gråta. We're gonna stop weeping, Vi ska sluta att grina. and we're gonna start rejoicing and Och vi worshiping ska börja att prisa Gud och ha glädje. because he is risen. För han är uppstånden. He's alive, Han lever. and he can break every chain in Och your han kan life. bryta varje boja. There's nothing he can keep you locked in. Det finns ingenting som man kan låsa fast dig He i. can deliver you from anything you're going through in your life. Han kan se till att bryta loss allting som du går igenom. I don't know what you're going through today, Jag vet inte vad du går igenom idag, but he does. men han vet. And he wants to set you free. Och han vill göra dig fri. So today, as we play music, Idag när vi ska börja spela musik här, stop weeping. sluta att gråta, Stop crying. sluta att grina, Stop looking at the lamb that was slain. sluta titta på lammet som var slaktat And start worshiping the mighty lion that is och raised börja and prisa och alive. lovsjunga lejonet som sitter på tronen. Hallelujah. Let's worship him Halleluja, together Jesus. today. Låt oss Wherever you prisa honom are, tillsammans just nu. let's lift up our voices and let's worship Låt him. oss prisa honom tillsammans. Hallelujah, Jesus.